som energi så. Ja. Eller psykotisk. Ja. And I'll carry on alltså. Carry on the way you're so. Yes. Backa då. Vi förstår, vi ska backa från min child. Tänk om inte stängsel för det här. Vad hade du gjort det? Greppat hornen? Ja. Ja, jag blir inte lika kax som stängsel att du var borta. Som i HP. Jeppe trillar in i vissen.